rolig? Ja, absolut. Gör man bara så här, man bara hoppar på? Det går alldeles utmärkt. Nej. Har du aldrig åkt en sån här? Nej, har du? Ja, jag har. Hej, hej. Hoppa in. Ni är välkomna in. Det är fett roligt faktiskt. Ja. Jaha, gud vad roligt. Var vill ni åka någonstans? Vi vet inte. Vart vill vi åka, Bianca? Vi vet inte. Det var ganska vanligt. Ja, jag har ingen aning. Men ska jag lära dig lite i Stockholm? Vet du var Kaknästornet ligger? Ja, på Gärdet. Ja, det gör det. Vänta, vi sitter... Det är för att det ligger precis framför oss. Ja, du ser det. Bianca har tyvärr ärvt sitt dåliga lokalsinne efter mig. Däremot så hittar jag ju betydligt bättre i Stockholm än vad hon gör, eftersom jag har haft körkort sedan jag var 18. Jag kan visa dig Söder. Körkort kommer de väl aldrig ta, men jag kan väl lära henne lite hur hon hittar i Stockholm. Söder för mig är så här bash, pub, snus. Och såna här korta, jättesmå mössor som man sätter lite på sniskan. Det är nästan så vi borde gå och ta en pizzaslice på världens godaste pizzaslice-ställe. Har vi bott här? Har jag bott här? Nej, du har inte bott här. Jag och din pappa Oliver. Här. Va? Ja. Det är fönstret högst, högst, högst upp där. Men mamma, det här måste vi. Ja, vänta. En liten story på det här. Ska vi se. Och sen, här fick Oliver sina första feberkrampanfall. Aha. Och då hängde jag ut med honom genom fönstret för att de sa att man skulle kina ner. Vad fan säger du för någonting? Ja. Ursäkta, vad sa du precis? Och på i en sån här gullig ton. Åh, där hängde jag ut Oliver när han var liten. Vänta, vänta, vänta. Vi står alltså och tittar upp på ett fönster som är ett, alltså på vinden. Högst upp. Högst upp. Här säger du att du har öppnat fönstret och gulligt och glatt och harmoniskt hängt ut Oliver när han var spädbarn. Nej men, jag vet... Nej men vänta, om man stod här så kunde man se hur du hänger ut din nyfödda son. Alltså jag satt med honom så här i fönstret och bara... Men mamma! För att man skulle kyla ner honom. Jag höll väl inte ut honom, men jag satt med honom i fönstret. Alltså det var så traumatiskt. Jag trodde han dog, det var ju hemskt. Jag tänkte så här, dör han, då hoppar jag. Alltså på riktigt. Men det var ju ett feberkrampanfall. Hur sjuk jag så. Där, våran port. Kolla vad fint. Det är liksom ett starkt minne jag har från den tiden. Tjena, tjena! Ingenting på 15 år sen bara så här. Så kom jag igen. Nej. Känner ni igen varandra? Ja, ja, ja. Ah, vad sjukt. Ja. Jag har ju bott här, Bianca. Nej, men det är det du förstår. Det är sjukt. Och här, nu har jag skrytit. Ja, den kan du slänga. Nu har jag skrytit om era pizzaslice. Vad snällt. Ja, så att vi måste ju bara få testa. Ska vi ta den med stark salami? Jag är för. Mm, det gör vi. Då tar vi Diavolo. Jävligt komiskt att chauffören hänger med in på pizzerian. Väldigt trevlig körning det här skulle jag vilja säga. Har du haft så trevliga kunder någon gång? Nej, det jag tror jag faktiskt inte. Nej, jag tror inte jag är. Du är det faktiskt. I alla fall inte med så här mycket spontana infall. Nej. Nej, oj. Det är champinjoner också. Wow. Oh my god, så trevligt. Vi måste göra lite insta-stories innan någon rör pizzan. Ta han upp? Ja. Alla kör, alla kör. Jävligt bra. Kör allihopa. Han var, han var jättegullig. Nu är vi riktigt allvarliga. Han var jättegullig. Supersöt. Mm. Herregud, hade vi sett sig en gång till, vi hade kunnat lära känna varandra och bli jättebra vänner. Mm. Jag måste ju säga det alla tänker. Varför följer du med oss in på vår lunch? Ja, det är jag. Mm, säg det, de är så bra här. Mm. Helt suveränt. Mm. Får jag säga så? Tyckte ni om detta klipp? Jag klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka... Där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. You know.